Så då har vi x upphöjt till pi är lika med 13. Pi det är ett irrationellt tal. Det går alltså att det inte att eh, hitta ett rationellt tal som motsvarar det här. Alltså så finns det bara en lösning till det här och vi upphöjer båda sidor till 1 genom pi. Så då får du att x är lika med 13 upphöjt till 1 delat med pi sådär. Och 13 upphöjt till 1 delat med Pi och pi finns om jag tar shift och den där knappen. Så får jag tretton upphöjt till 1 minus pi. Och jag skulle starkt rekommendera er att leta reda på den här pi-tangenten och inte skriva 3,14 utan att använda pi-knappen. Och då får jag 2,262. Så x är ungefär lika med 2,262.